Flera grannvittnen säger att den stirrande mannen de såg utanför biografen Grand hade en blå jacka som antingen var midjelång eller halvlång som gick en bit ner på låren. Kan du beskriva honom närmare? Klädsel, längd, utseende och sådana saker. Ja, jag kommer då ihåg en ganska kraftig person va? Med någon sorts jacka som går att säga lite nedanför midjan. Va? Någon sorts huvudbonad liknande någon sån här militärmössa stickad fast gulaktig vad jag kommer ihåg. Du säger militärmössa? Ja, du vet en sån här grön stickad sak man har i en sån fast gul. En del minns den blå jackan som gjord av något tunt, blankt material. Någon säger att jackan var gjord av något fjällrävenliknande material. Andra säger oljigt eller nylonaktigt material. Den framåtlutade mannen i stålbågade glasögon och nedåt hängande ögonlock med händerna i jackfickorna som Mårten Palme ser har på sig en blå, slät jacka i något nylonmaterial. Jag kommer ihåg att han hade en sån här halvlång nylonjacka. Och något framåtlutad, uppsjunken hållning. Så här. Den här jackan han var på sig, vad sa du, var det någon färg på den som du gett ordet? Som jag kommer ihåg så var den mörkblå. Vi vet inte säkert om gärningsmannen följde efter makarna Palme från biografen Grand till mordplatsen. Men det är högst troligt att det var så. Den man som vittnet Nikola F. ser går lite underligt med händerna i jackfickorna bakom makarna Palme har på sig en blå jacka av en så kallad Tenson-modell. Jackan har samma färg som Stockholms telefonkatalog. Det enda vi vet säkert är att gärningsmannen mördade Palme och flydde sedan in på Tunnelgatan på den vänstra sidan av byggbarackerna sett från mordplatsen. Upp för trapporna och sedan raka vägen ner för David Bagares gata på den högra sidan av trottoaren. Därefter blir det oklart. Men om jag skulle passa på att spekulera lite och utgå från vittnesmål tror jag att gärningsmannen sprang ner på David Bagares gata tills att han kom ner på Regeringsgatan. På Regeringsgatan tror jag att han tog till vänster och sprang ner för trapporna till Snickarbacken och vidare ut på Birgalsgatan. Förhör med vittnet Gerard Samson nedtecknat den 17 mars 1986. Samson och Robrandt promenerar Regeringsgatan norrut på den västra trottoaren. När de har passerat korsningen med David Bagares gata med cirka 10-15 meter snubblar Robrandt till och tar ett steg ut i gatan. I samband med detta kommer en man och stöter till Robrandt. Robrandt blir arg och säger något åt mannen. Mannen mumlar något som Samson inte kan uppfatta. Mannen fortsätter omedelbart i rask gångtakt Regeringsgatan norrut. Samson betecknar mannens gång omedelbart efter sammanstötandet som snubblande utan att ramla. Samson ser inte var mannen kommer ifrån, men att han kommer bakifrån dem och är på väg åt samma håll som Samson och Robrandt. Samson uppger att klockan nu är 23.25. Under några sekunder riktas Samsons intresse mot Robrandt. När han därefter tittar upp är mannen försvunnen. Vart mannen tog vägen såg inte Samson. När de kommer fram till restaurangbolaget ser Samson att det är kö utanför entrén. Samson tittar då till på sin klocka och ser att den är strax efter 23.30. Inne på restaurangen får de veta att Olof Palme har blivit mördad. Samson sätter inte den incident de råkade ut för på Regeringsgatan i samband med mordet, men han beskriver mannen som följande. Mansperson, ganska kraftig kroppsbyggnad, snarare något över än under 180 cm. Iklädd mörk täckjacka som gick ned på halva låret. Jackan var av typ så kallad seglarjacka. Samson har ett svagt minne av att det var sömmar sydda i rutor. Samson kan inte med ord beskriva något närmare signalement. Mellan klockan 23.00 och 23.30 befann sig två parkeringsvakter på Snickarbacken
och intilliggande smala gränd som lappade felparkerade bilar. Parkeringsvakterna hade ställt sin tjänstebil på smala gränd med nosen riktad mot Snickarbacken. En restaurangbesökare som gick på Snickarbacken hade sett parkeringsvakterna innan hon gick in på restaurang Karelia. Tiden var då 23:20. När den ena parkeringsvakten sitter i bilen ser hon en man som kommer hastigt gående ner för trapporna på Snickarbacken och vidare ut mot Birger Jarlsgatan. Mannen passerar bilen där parkeringsvakten sitter, och när han gör detta verkar det som han försöker dölja sitt ansikte med höger hand. Signalement på mannen: cirka 35 år, 175-180 cm lång, troligen svart hår, klädsel, mörk, enfärgad keps, mörkblå eller svart, en mellanblå täckjacka, ej fluffig dunjacka. Jackan var något längre än midjejacka, ganska mörka byxor och skor. En stund efter observationen kör parkeringsvakterna ut bilen från smala gränd. Då kör de nästan på polisen Claes Gedda, som precis har sprungit ner för trapporna till Snickarbacken. Parkeringsvakterna lägger dock inte märke till honom och kör vidare ut på Birger Jarlsgatan, Norrlandsgatan, Mäster Samuelsgatan och sedan Regeringsgatan norrut. Vid korsningen Regeringsgatan och David Bagares gata stoppas de av polisen Claes Gedda, som nu har sprungit tillbaka upp för trapporna. Han frågar parkeringsvakterna om de har sett en man med blå täckjacka och mörk keps. Det var också vid smala gränd som ett annat känt vittne, kallad Tekniskan, såg en man som gick hastigt i riktning mot Snickarbacken och svängde ut på höger på Birger Jarlsgatan. Vittnet uppgav i det första förhöret den 2 mars 1986 att hon såg mannen klockan 23:40 till 23:45, men i ett senare förhör sa hon att det var cirka 23:30, eventuellt något senare. Om den sistnämnda tiden stämmer kan det ha varit gärningsmannen hon såg. Det var detta vittne, Tekniskans vittnesmål, som blev grunden för polisens fantombild. Originalteckningen, som hon ritade själv, ser dock helt annorlunda ut jämfört med den fantombild som den västtyska signalementsmaskinen tog fram. Vittnets originalteckning påminner lite mer om den fantombild som byggdes på Mårten Palmes iakttagelse av mannen som tittade in i det släckta skyltfönstret och som han tror följde efter makarna Palme. Visserligen såg hon mannen komma från smala gränd ut till Snickarbacken, medan parkeringsvakten såg mannen komma ner från Snickarbackens trappor. Ett vittne som har varit på jobbet berättar: den aktuella kvällen, således den 28 februari 1986, skulle hon normalt arbeta till klockan 23:30. Hon var dock försenad en 5-10 minuter. Hon lämnar arbetsplatsen för att gå till ett tåg. Hon går Sturegatan upp mot Valhallavägen. Hon går på Sturegatans högra sida. Efter att ha gått ett tag uppmärksammar hon en man som går på vänster sida av Sturegatan, således på samma sida som Humlegården. När hon ser mannen första gången är det i höjd med mitten av Humlegården, således i närheten av Linnégatan. Hon uppger att hon går en 5-10 meter bakom mannen. Hon själv går på höger sida av Sturegatan, medan mannen i fråga går på vänster sida. Varför hon lägger märke till mannen, säger hon, är för att han är så larvigt klädd. Med detta menar hon att han är gammalmodigt klädd. Hon säger att mannen är iförd en mörkblå täckjacka som räcker ner till mitten av låret. Täckjackan är vidare av tunt material med stora rutor. Hon beskriver alltså mannen precis på samma sätt som vittnet Samson gör på Regeringsgatan, precis i korsningen vid David Bagares gata. På huvudet har mannen en stickad mössa som är ljus, möjligtvis beige, men inläggningar av andra färger i mössan. Även denna upplever hon som gammalmodig eller larvig. Detta är vad hon kan komma ihåg av utseendet och klädseln på mannen. På särskild fråga om hon minns något annat av klädseln säger hon att hon inte minns detta.
Hon tillfrågas om personen i fråga bar på någonting och hon svarar att hon kan inte minnas att han bar på någonting. Hon tillfrågas om hon har sett personen i fråga framifrån. Hon uppger att hon ej sett detta och kan därför inte uttala sig om hårfärg eller ålder. Det enda som hon har ett minne av när det gäller personen i fråga är att hon upplevde honom som smal och lång. Hon uppger vidare att efter det att hon gått en kortare stund på Sturegatan hör hon sirener från flera håll. Hon säger att hon tror då att det brinner någonstans eftersom det hörs flera olika sirener. Efter att ha förflyttat sig ytterligare upp på Sturegatan ser hon en polisbil som kommer från Karlavägen i fråga, från Karlaplanshållet, och viker Sturegatan österut. Hon uppger då att mannen i fråga, som hon tidigare nämnt, börjar springa. Polisbilen passerar snabbt söderut på Sturegatan och mannen springer över Karlavägen och viker in Östermalmsgatan västerut. Därefter ser hon inte mannen något mer. Vittnet här tillfrågas om hon idag kan minnas när hon blev varse att Olof Palme hade blivit mördad. Hon uppger att hon blir detta i samband med att hennes man kommer in i sovrummet dagen efter och lägger en tidning på sängen samt säger till henne att Olof Palme blivit mördad under natten. Hon tillfrågas varför hon inte tidigare tagit kontakt med polisen och berättat vad hon upplevt under natten den 28 februari 1986. Hon uppger att hon inte funnit sina uppgifter intressanta för polisen då hon inte skulle kunna identifiera mannen i fråga, men vill nu ändå lämna uppgifterna till den nytta de må hava. Stockholm som ovan, kriminalinspektör Jan Svelin, och det är alltså nedtecknat 920302.